Jag vet inte hur de gör. De vill inte ha det. Men det är tillbaka. Vad är det för musik i lurarna? Ja, vad är det för någonting? Det är någon gangster hiphop just nu. Du som står lite på sidan av, vad håller grabbarna på med där borta? Ta en för mig skidor då, inte tävlingen. Jonas fick ett sånt här equipment control. Ja. Vad innebär det? Då går man in till en kontrollant. Så tittar man först över vikten. Om man är godkänd på det så går man över och testar hur direkt den sitter på kroppen. Så får man ställa sig bredvid. Sticker man en pinne mellan benen. Så står man med den pinnen mellan benen. Och så kollar de hur kropp, alltså att direkt den sitter exakt efter kroppen. Och stämmer allt det för att klart att gå. Du klarar dig med pinnen? Ja, va. Det är fint. Det var inget problem. Ja, Simon. Hur gick det där? Inte så bra som jag hade hoppats. Men... Vi tar det imorgon. Ja, vi tar det imorgon. Vi tar det imorgon.